Lektion 1. Motsatser. Hej Anna, har du någonsin tänkt på motsatser? Hej John, ja. Motsatser är fascinerande. De är som två sidor av ett mynt. Absolut. De kompletterar varandra. Till exempel, om vänster är ett sätt, är höger motsatsen. Det stämmer. Upp och ner, varmt och kallt. De har alla motsatser. Exakt. Det är intressant hur motsatser hjälper oss att förstå saker bättre. Jag håller med. De ger balans och kontrast i vårt dagliga liv. Du är perfekt. Ljus och mörker, snabbt och långsamt. Motsatser finns överallt. Det är de verkligen. Det är som ett pussel där varje motsatt bit passar ihop. Väl sagt. Det är som yin och yang, skapar harmoni i världen. Jag kunde inte hålla med mer. Motsatser gör livet mer levande och meningsfullt. Absolut. De får oss att uppskatta mångfaldens skönhet. Det är sant. Utan motsatser skulle livet vara tråkigt och monotont. Du har träffat spiken på huvudet. Motsatser ger smak till vår existens. Verkligen. De gör vår resa genom livet mer spännande och spännande. Exakt. Så, låt oss omfamna och uppskatta motsatsernas kraft. Jag är med dig. Låt oss utforska den otroliga världen av motsatser tillsammans. Låter som en plan. Låt oss dyka djupt in i kontrasternas rike. Jag är redo. Låt oss inleda detta språkinlärningsäventyr av motsatser. Absolut. Gör dig redo att utöka ditt ordförråd och upptäcka nya horisonter. Lektion 2. Ekonomisk tydlighet. Hej Anna. Låt oss prata om hur ekonomi fungerar i ett partnerskap. Hej John, det låter viktigt. Att förstå ekonomi är avgörande för framgång. Absolut. Vi måste se till att vi har en tydlig förståelse för hur ekonomin kommer att fungera. Jag håller med. Det är viktigt att sätta tydliga ekonomiska mål och upprätta en budget. Det stämmer. En budget hjälper oss att spåra våra utgifter och hantera våra pengar klokt. Budgetering är nyckeln till finansiell stabilitet. Det gör att vi kan prioritera våra behov och önskemål. Exakt. Vi bör också diskutera hur vi ska dela upp utgifterna och dela ekonomiskt ansvar. Kommunikation är avgörande. Vi bör öppet diskutera våra inkomster, besparingar och ekonomiska skyldigheter. Jag kunde inte hålla med mer. Öppenhet bygger förtroende och hjälper oss att fatta välgrundade beslut. Vi bör också överväga att spara för nödsituationer och framtida investeringar. Bra poäng. Att bygga en nödfond skyddar oss från oväntade ekonomiska utmaningar. Och att investera klokt kan hjälpa oss att öka vår rikedom över tid. Absolut. Vi bör undersöka olika investeringsalternativ och bedöma deras risker och fördelar.
Att undersöka och söka professionell rådgivning kan förbättra vår ekonomiska kompetens. Definitivt. Det är viktigt att hålla sig informerad och kontinuerligt utbilda oss om personlig ekonomi. Vi bör också regelbundet se över vår ekonomiska plan och göra justeringar vid behov. Absolut. Flexibilitet är avgörande eftersom våra ekonomiska förhållanden kan förändras över tid. Genom att arbeta tillsammans och vara ekonomiskt ansvariga kan vi nå våra mål. Du är perfekt. Låt oss ge oss ut på denna ekonomiska resa med kunskap och beslutsamhet. Håller med. Låt oss stärka oss med ekonomisk kompetens och säkra vår framtid. Väl sagt. Tillsammans kommer vi att navigera i finansvärlden och trivas. Jag är upphetsad. Låt oss ta kontroll över vårt ekonomiska välbefinnande och njuta av fördelarna. Absolut. Gör dig redo att behärska konsten att hantera pengar och säkra vår ekonomiska framtid. Lektion 3. Energigivande frukost. Hej Anna. Har du någonsin märkt vikten av en ordentlig frukost? Hej John, absolut. Att börja dagen med en näringsrik frukost är viktigt. Det sätter tonen för dagen, eller hur? En tillfredsställande frukost ökar våra energinivåer. Definitivt. Jag försöker alltid ta mig tid till en ordentlig frukost. Det gör stor skillnad. Jag håller med. Det bränner vår kropp och förbereder oss för de uppgifter som ligger framför oss. Att hoppa över frukost kan göra att vi känner oss tröga och mindre fokuserade. Det är sant. Frukost ger nödvändiga näringsämnen för att starta vår ämnesomsättning. Det är viktigt att inkludera en bra balans mellan protein, friska fetter och kolhydrater. Absolut. Ägg, fullkorn, frukt och yoghurt är bra alternativ. Jag älskar att ha en skål havregryn med färska bär och en klick honung. Låter läckert. Jag tycker om att göra en veggie-omelett med fullkornsbröd. Att lägga till grönsaker till frukost är ett bra sätt att öka vårt dagliga intag. Det är viktigt att lyssna på våra kroppar och välja mat som får oss att känna oss energiska. Jag kunde inte hålla med mer. Varje persons näringsbehov kan variera. Därför är det bra att experimentera med olika frukostalternativ och hitta det som fungerar bäst för oss. Variation håller det intressant och säkerställer att vi får ett brett utbud av näringsämnen. Absolut. Och låt oss inte glömma vikten av att hydrera med vatten eller en kopp te eller kaffe. Hydrering är nyckeln. Det hjälper till att upprätthålla vår kropps funktioner och håller oss vakna. Så sant. Låt oss göra frukost till en prioritet och ge våra kroppar den näring de förtjänar. Jag är med på det. En hälsosam frukost sätter tonen för en produktiv dag. Verkligen. Låt oss ta oss tid för en tillfredsställande frukost och börja våra morgnar rätt. Absolut. Gör dig redo att erövra dagen med en närande frukost som vårt hemliga vapen. Du har det.
Låt oss tanka upp och få ut det mesta av varje dag. Frukost. Här kommer vi. Lektion 4. Äventyrliga ensamresor. Hej Anna. Har du någonsin upplevt utmaningarna med ensamresor? Hej John, absolut. Ensamresor kan vara både spännande och utmanande. En av utmaningarna är att hantera språkbarriärer i utlandet. Det är sant. Inte alla talar engelska, så det är bra att lära sig några grundläggande fraser på det lokala språket. Det är ett bra tips. Det visar respekt och kan göra interaktioner roligare. Det är också bra att ha en fickordbok eller använda översättningsappar för snabb referens. Definitivt. Teknik kan vara en livräddare när det gäller att övervinna språkbarriärer. En annan utmaning är att navigera på okända platser ensam. Det är sant. Att forska och planera framåt kan göra navigering enklare. Kartor och GPS-appar är praktiska verktyg för att hitta oss runt. Absolut. Det är också bra att fråga lokalbefolkningen om vägbeskrivning eller rekommendationer. Att engagera sig i lokalsamhället kan leda till unika upplevelser och upptäckter. Håller med. Ensamresor gör att vi kan gå ut ur vår komfortzon och omfamna nya kulturer. Det är en möjlighet till personlig tillväxt och självupptäckt. Ensamresenärer utvecklar ofta motståndskraft och självständighet längs vägen. Det är så sant. Att övervinna utmaningar bygger förtroende och vidgar våra horisonter. Ensamresor kan vara en transformativ upplevelse på många sätt. Det driver oss att lita på oss själva och anpassa oss till olika situationer. Och minnen och berättelserna vi samlar under ensamresor är ovärderliga. Absolut. De blir omhuldade stunder som vi bär med oss för alltid. Så, låt oss omfamna utmaningarna och ge oss ut på soloäventyr med ett öppet sinne. Jag är redo för utmaningen. Låt oss utforska världen och skapa oförglömliga upplevelser. Det är andan. Ensamresor är en resa med självupptäckt och oändliga möjligheter. Jag är upphetsad. Låt oss packa våra väskor och ge oss ut på ett äventyr för livet. Verkligen. Gör dig redo att erövra världen. Ett soloäventyr i taget. Lektion 5. Utforska och avkoppling. Hej Anna. Tycker du om att hitta en balans mellan utforskning och avkoppling? Hej John, absolut. Det är viktigt att ha en blandning av båda i våra liv. Att utforska nya platser och prova nya aktiviteter kan vara så uppfriskande. Tycker du inte? Definitivt. Det vidgar våra horisonter och skapar varaktiga minnen. Men det finns också dagar då vi bara vill varva ner och koppla av. Absolut. Att ta tid för avkoppling är avgörande för vårt allmänna välbefinnande. Det gör att vi kan ladda och föryngra våra sinnen och kroppar. Jag tycker om en balans. Vissa dagar för att utforska och andra för avkoppling.
Det är ett bra tillvägagångssätt. Det säkerställer att vi har en väl avrundad upplevelse. När jag utforskar älskar jag att upptäcka dolda pärlor och komma bort från allfarna vägar. Jag också. Det är spännande att snubbla på unika platser som är mindre trånga. Och på avkopplingsdagar gillar jag att njuta av aktiviteter som ger mig lugn och ro. Det kan vara att läsa en bok, öva yoga eller helt enkelt njuta av naturen. Exakt. Det handlar om att hitta det som ger oss glädje och hjälper oss att varva ner. Det är viktigt att lyssna på våra kroppar och ge oss själva den vila vi behöver. Absolut. Självvård bör vara en prioritet i våra livliga liv. Och när vi hittar en balans mellan utforskning och avkoppling kan vi få ut det mesta av varje dag. Det är så sant. Det handlar om att omfamna olika upplevelser och hitta harmoni i våra liv. Så låt oss planera våra äventyr och också skära ut tid för avkoppling och egenvård. Jag är med på det. Låt oss skapa ett liv som är både spännande och närande. Verkligen. Gör dig redo för en resa med utforskning, avkoppling och allt däremellan. Lektion 6. Resebekymmer. Hej Anna, har du någonsin stött på några reseproblem, som oro för ditt bagage? Hej John, absolut. Det är naturligt att ha lite oro när du reser. Jag hoppas alltid att allt är okej med mitt bagage när jag checkar in det. Jag förstår. Det är viktigt att vidta försiktighetsåtgärder för att minimera risken för eventuella problem. Det är sant. Jag ser till att märka mitt bagage med min kontaktinformation. Det är ett smart drag. Det hjälper om ditt bagage blir felplacerat. Jag försöker också packa viktiga saker i min handbagage, bara om mitt incheckade bagage är försenat. Bra tänkande. Att ha några väsentligheter med dig kan göra oväntade situationer mer hanterbara. Det ger mig sinnesfrid att veta att jag har några nödvändiga saker inom räckhåll. En annan oro kan vara viktgränsen för incheckat bagage. Ja, det är viktigt att kontrollera flygbolagets viktbegränsningar i förväg. Jag brukar väga min resväska innan jag lämnar hemmet för att se till att den uppfyller kraven. Det är ett bra tips. Det sparar dig från eventuella överraskningar i sista minuten på flygplatsen. Och om jag är nära viktgränsen kan jag överväga att bära några större föremål istället för att packa dem. Det är ett smart sätt att hantera vikten på ditt bagage. Slutligen har jag alltid viktiga dokument och värdesaker i min handväska. Det är en klok försiktighetsåtgärd. Det är viktigt att ha dessa föremål med dig hela tiden. Absolut. Det ger mig sinnesfrid att veta att de är säkra. Så genom att vidta dessa försiktighetsåtgärder kan vi lindra några av bekymmerna för vårt bagage. Det är sant. Att vara förberedd kan hjälpa oss att njuta av våra resor utan onödig stress. Låt oss ha dessa tips i åtanke och ha bekymmersfria äventyr. Jag är med på det. Här är smidiga resor och bekymmersfritt bagage.
Skål för det! Må alla våra resebekymmer lämnas kvar när vi ger oss ut på nya resor. Lektion 7. Kulinariska äventyr. Hej Anna! Har du provat några nya matlagningsrecept nyligen? Hej John, absolut. Jag är alltid glad att prova nya rätter och utöka mina kulinariska färdigheter. Det är jättebra. Det är alltid trevligt att lära sig nya matlagningstekniker och smaker. Jag försökte nyligen göra en traditionell indisk curry och det blev utsökt. Det låter fantastiskt. Det indiska köket är känt för sina djärva och aromatiska smaker. Det var en rolig och smakrik upplevelse. Jag tyckte om att experimentera med olika kryddor. Att prova nya recept kan vara ett bra sätt att utforska olika kulturer genom mat. Absolut. Det är som att ta en kulinarisk resa utan att lämna ditt kök. Jag håller helt med. Jag försökte nyligen göra sushi hemma. Det är imponerande. Sushi kräver precision och uppmärksamhet på detaljer. Det var en utmaning, men det var också en givande upplevelse. Jag älskar hur matlagning kan vara både ett kreativt utlopp och en utsökt godbit. Det är skönheten i det. Vi får släppa loss vår kreativitet och njuta av frukterna av vårt arbete. Och att prova nya recept håller våra måltider spännande och förhindrar kulinarisk tristess. Exakt. Det ger variation till vår matupplevelse och utvidgar våra smakhorisonter. Jag är alltid på jakt efter nya recept att prova. Det är som ett oändligt kulinariskt äventyr. Det är andan. Omfamna glädjen att laga mat och fortsätt utforska nya smaker. Jag är med på det. Låt oss fortsätta våra kulinariska äventyr och njuta av kökets läckerheter. Absolut. Här är läckra upptäckter och en livstid av kulinarisk njutning. Lektion 8. Sträva efter passioner. Hej Anna, vad har du gjort på sistone? Några nya hobbyer eller intressen? Hej John, absolut. Jag har utforskat några nya hobbyer och passioner. Det är spännande. Det är alltid uppfriskande att upptäcka nya aktiviteter som ger oss glädje. Nyligen började jag lära mig spela gitarr. Det är fantastiskt. Att spela ett musikinstrument kan vara så tillfredsställande. Det har varit en utmaning, men också en givande resa hittills. Jag kan föreställa mig. Musik har ett sätt att röra våra själar och uttrycka känslor. Verkligen. Det är ett underbart sätt att kanalisera min kreativitet och varva ner efter en lång dag. Det är fantastiskt att höra. Jag har börjat fotografera som en ny hobby. Fotografering är ett fantastiskt sätt att fånga ögonblick och uttrycka ditt unika perspektiv. Det har varit en fascinerande resa. Jag älskar att utforska olika miljöer och experimentera med komposition. Det låter fantastiskt. Du får se världen genom en annan lins, bokstavligen. Absolut.
Det hjälper mig att uppskatta skönheten i vardagen. Förutom gitarr och fotografering, har du plockat upp några andra intressen? Ja, jag har också provat min hand på trädgårdsarbete. Trädgårdsskötsel är en underbar hobby. Det låter dig ansluta till naturen och vårda livet. Jag tycker att det är terapeutiskt och tillfredsställande. Att se växter växa och blomma ger mig så mycket glädje. Det är underbart. Det är viktigt att hitta aktiviteter som ger oss lycka och uppfyllelse. Verkligen. Att utforska nya hobbyer håller våra liv intressanta och hjälper oss att växa som individer. Absolut. Låt oss fortsätta driva våra passioner och omfamna nya upplevelser. Jag är med på det. Här är ett liv fyllt med spännande hobbyer och oändliga möjligheter. Lektion 9. Sommaräventyr. Hej Anna, jag gör mig redo för vår sommarresa. Jag får inte glömma min baddräkt. Hej John, det är viktigt. Vi vill inte att du missar ett uppfriskande dopp. Absolut. Jag är glad att koppla av i dammen och ta ett dopp för att slå sommarvärmen. På tal om dammen undrar jag om gårdshunden också kommer in i dammen. Det är en intressant tanke. Det skulle vara roligt att se hunden njuta av ett dopp. Hundar älskar vanligtvis vatten, så det skulle inte vara förvånande om gårdshunden går med i det roliga. Det skulle vara en härlig syn. Se hunden plaska runt och svalna sig. Föreställ dig bara de glada uttrycken i ansiktet när det bollar i vattnet. Det skulle definitivt lägga till charmen och lugnet i vår sommarresa. Jag kan redan föreställa mig att vi njuter av solen och njuter av den naturliga skönheten omkring oss. Det kommer att bli en minnesvärd och förringrande upplevelse, omgiven av naturens underverk. Absolut. Vi skapar varaktiga minnen och värnar om sommarens enkla glädje. Och vem vet, kanske får vi till och med några nya lurviga vänner på gården. Det skulle vara härligt. Att interagera med djur ger alltid en känsla av glädje och anslutning. Det är sant. Djur har ett sätt att lysa upp våra andar och påminna oss om livets skönhet. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss omfamna de kommande sommaräventyren med öppna hjärtan och en känsla av förundran. Jag är med på det. Här är en sommar fylld med solsken, skratt och härliga överraskningar. Lektion 10. Modiga val. Hej Anna, jag ska shoppa nya kläder. Praktiskt och snyggt är vad jag letar efter. Hej John, det är en bra kombination. Komfort och moden går hand i hand. Exakt. Jag vill ha kläder som inte bara ser bra ut utan också tjänar ett praktiskt syfte. Det är viktigt att hitta kläder som passar din livsstil och får dig att känna dig trygg. Håller med. Förresten, vilken storlek behöver du? En liten eller medelstor? Jag brukar välja ett medium. Det ger mig utrymme att röra sig bekvämt.
Det är vettigt. Det är alltid bra att ha lite extra utrymme för enkel rörelse. Absolut. Kläder som är för snäva kan begränsa din rörlighet och vara obekväma. Och kläder som är för lösa kanske inte ger dig önskad passform och stil. Det är sant. Att hitta rätt storlek säkerställer att kläderna smickrar din kroppsform. Det handlar om att hitta den perfekta balansen mellan komfort och stil. Definitivt. Det handlar om att uttrycka din personlighet och må bra i det du bär. Jag kunde inte hålla med mer. Moden är en form av självuttryck och självförtroende. Så när du handlar, se till att välja praktiska och snygga bitar som får dig att må bra. Absolut. Jag kommer att ha det i åtanke. Låt oss omfamna moden som ett medel för självuttryck och empowerment. Lektion 11. Sport och integritet. Hej Anna, har du hört talas om den senaste sportkontroversen? Hej John, ja. Jag läste att drogtestet var positivt för Johnson. Han visade sig ha tagit steroider. Det är nedslående att se idrottare tillgripa orättvisa medel för att få en fördel. Absolut. Det skadar sportens integritet och undergräver rättvis konkurrens. Exakt. Sport bör handla om skicklighet, engagemang och ärlig ansträngning. Att ta steroider ger inte bara en orättvis fördel men utgör också allvarliga hälsorisker. Det är sant. Konsekvenserna av att använda prestationshöjande läkemedel kan vara allvarliga. Det är en besvikelse när idrottare ger efter för tricket och äventyrar deras integritet. Den efterföljande strippningen av Johnsons titlar visar att fusk har konsekvenser. Det skickar ett starkt budskap om att fusk inte kommer att tolereras i idrottsvärlden. Förhoppningsvis, det fungerar som avskräckande för andra och uppmuntrar en kultur av rättvist spel. Absolut. Låt oss hoppas att idrottare prioriterar sin hälsa och tävlar med integritet. Sport bör inspirera och föra samman människor och visa upp det bästa av mänsklig potential. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss stödja ren konkurrens och den sanna andan av sportmanskap. Väl sagt. Här är en framtid där sport firas för sina värderingar och de otroliga prestationerna hos ärliga idrottare. Lektion 12. Kondition och återhämtning. Hej Anna, hur mår du efter träningen? Jag är nyfiken på din upplevelse. Hej John, jag kände mig definitivt trött och öm, men på ett bra sätt. Det är ett tecken på framsteg. Det är fantastiskt att höra. Det betyder att du utmanar din kropp och pressar dina gränser. Absolut. Ömheten påminner mig om att jag arbetar med att förbättra min kondition. Det är viktigt att lyssna på din kropp och ge den tillräckligt med tid att återhämta sig också. Definitivt. Vila och återhämtning är lika viktigt som själva träningen. Vila gör att dina muskler kan reparera och växa starkare,
vilket minskar risken för skador. Det stämmer. Jag ser till att införliva vilodagar i min träningsrutin. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper till att förhindra överträning och håller dig motiverad. Dessutom är det viktigt att få tillräckligt med sömn för övergripande återhämtning och välbefinnande. Sömn underskattas ofta, men det spelar en viktig roll för vår fysiska och mentala hälsa. Jag håller helt med. Jag känner mig mer energisk och fokuserad efter en god natts sömn. Hydrering är också viktigt för återhämtning. Det hjälper till med muskelfunktion och övergripande prestanda. Absolut. Jag ser till att dricka mycket vatten hela dagen, särskilt efter träning. Det är en bra vana att ha. Att hålla sig hydratiserad hjälper till i kroppens naturliga återhämtningsprocesser. Så det är en kombination av träning, vila, sömn och korrekt hydrering för optimal återhämtning. Exakt. Att ta hand om våra kroppar gör att vi kan fortsätta utmana oss själva och nå nya mål. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss prioritera både den ansträngning vi lägger i våra träningspass och återhämtningen som följer. Väl sagt. Här är ett balanserat förhållningssätt till fitness och de fantastiska resultat det ger. Lektion 13. Växtbaserad livsstil. Hej Anna. Jag har tänkt berätta att jag försöker äta en växtbaserad kost. Hej John, det är jättebra. Övergången till en växtbaserad livsstil har många fördelar. Absolut. Jag är glad att utforska nya smaker och förbättra min allmänna hälsa. Växtbaserade dieter är rika på näringsämnen och kan minska risken för vissa sjukdomar. Det är vad jag har hört. Jag ser fram emot att införliva mer frukt, grönsaker och fullkorn i mina måltider. Det är ett fantastiskt sätt att öka ditt intag av vitaminer, mineraler och fiber. Jag är också nyfiken på växtbaserade proteinkällor. Några rekommendationer? Baljväxter som linser, kikärtor och svarta bönor är utmärkta proteinkällor. Jag kommer definitivt att ge dem ett försök. Jag har hört att de är mångsidiga och kan användas i olika rätter. Du kan använda dem i soppor, grytor, sallader eller till och med som bas för veggieburgare. Det låter läckert. Jag planerar också att utforska olika växtbaserade mjölkalternativ. Det finns många alternativ som mandelmjölk, sojamjölk och havremjölk som passar din smak och kostbehov. Jag är glad att experimentera med dem i mina morgonsmoothies och kaffe. Du kommer att bli förvånad över hur krämiga och smakrika de kan vara. Jag har också hört talas om växtbaserade ersättare för mejeriprodukter som ost och yoghurt. Har du provat någon? Ja, det finns växtbaserade alternativ gjorda av nötter, soja eller kokosnöt som är ganska välsmakande. Det är bra att veta. Jag ska hålla utkik efter dem under min matinköp. Det är fantastiskt att se fler människor anta växtbaserade dieter. Det är inte bara bra för vår hälsa utan också för miljön.
Absolut. Det är en win-win situation. Jag är glad att ge mig ut på denna växtbaserade resa. Jag är upphetsad för dig. Att anamma en växtbaserad livsstil öppnar upp en värld av kulinariska möjligheter. Tack så mycket. Här är för att ge näring till våra kroppar och planeten med växtbaserad godhet. Lektion 14. Bordsätt och etikett. Hej Anna. Har du någonsin undrat om rätt bordsätt och etikett? Hej John. Ja, det är alltid bra att veta hur man använder en knop i veckan och gaffel korrekt. Särskilt i formella miljöer. Absolut. Det kan göra en betydande skillnad i hur vi presenterar oss under måltiderna. Har du några tips? Tja, en viktig regel är att hålla kniven i din högra hand och gaffeln i din vänstra hand medan du skär och äter. Det stämmer. Och kom ihåg att hålla armbågarna borta från bordet. Det anses vara oartigt i många kulturer. Bra poäng. Försök också att tugga med munnen stängd och undvik att prata med mat i munnen. Definitivt. Det är viktigt att vara uppmärksam på våra matvanor och visa respekt för dem omkring oss. Några andra råd. Ja, när du använder redskap, börja från utsidan och arbeta dig in med varje kurs. De yttersta redskapen är för första kursen. Det är ett användbart tips. Det kan vara förvirrande när det finns flera redskap på bordet. Vad sägs om servettetikett? När du sätter dig ner, fäll ut servetten och lägg den på knäet. Använd den för att klappa munnen, men undvik att torka ansiktet kraftigt. Jag förstår. Det är bra att ha en servett till hands för att hålla saker snygga. Och vad händer om du behöver ursäkta dig själv från bordet? Om du behöver lämna bordet tillfälligt, placera din servett på din stol som ett tecken på att du kommer tillbaka. Ja, det visste jag inte. Det är ett artigt sätt att signalera att du kommer tillbaka. Tack för att du delar med dig av dessa tips. Du är välkommen. Det är viktigt att vara medveten om våra bordsätt, särskilt i formella eller professionella miljöer. Absolut. Att visa respekt och öva bra bordetikett kan lämna ett positivt intryck på andra. Något annat att lägga till? Bara en sak till. Kom ihåg att ta fart under en måltid och undvik att äta för snabbt. Njut av maten och sällskapet. Kloka ord. Låt oss sträva efter att vara uppmärksamma och omtänksamma matgäster. Tack igen för det insiktsfulla samtalet. Tack också. Det är alltid ett nöje att diskutera dessa ämnen med dig. Låt oss fortsätta att förbättra våra bordsätt. Definitivt. Låt oss fortsätta förfina vår matetikett. Tills nästa gång. Lektion 15. Flygplatsens säkerhet. Hej Anna. Har du någonsin klappats ner vid flygplatsens säkerhet? Det verkar ganska obekvämt. Hej John. Tack och lov har jag inte upplevt det. Men jag hoppas att det inte händer någon om det inte är nödvändigt. Håller med. Det är alltid lite nervöst att gå igenom flygplatsens säkerhet och undrar hur lång tid processen kommer att ta.
Det är sant att det kan variera beroende på flygplatsen och antalet passagerare. Men det är viktigt för allas säkerhet. Absolut. Säkerhetsåtgärderna finns på plats för att säkerställa en säker och smidig reseupplevelse. De spelar en avgörande roll för att upprätthålla säkerheten och integriteten för flygresor. Jag har märkt att säkerhetstjänstemännen använder metalldetektorer och röntgenmaskiner. Hur fungerar de? Metalldetektorer avger elektromagnetiska vågor som upptäcker metallföremål på en person. Röntgenapparater skannar bagage efter misstänkta föremål. Det är fascinerande. Det är imponerande hur teknik används för att förbättra säkerheten. Verkligen. Det är en ständig ansträngning att ligga steget före potentiella hot och hålla passagerarna säkra. Jag har också hört talas om den slumpmässiga urvalsprocessen för ytterligare screening. Hur fungerar det? Slumpmässigt urval hjälper till att säkerställa rättvisa och undvika profilering. Det är ett extra lager av säkerhet för att upprätthålla vaksamhet. Det är vettigt. Det är viktigt att behandla alla lika och inte utesluta individer baserat på utseende eller bakgrund. Absolut. Flygplatsens säkerhet syftar till att skapa en säker miljö samtidigt som passagerarnas rättigheter och värdighet respekteras. Jag föreställer mig att det kan vara ett utmanande jobb för säkerhetsansvariga. Hantera olika människor och situationer varje dag. Det är ett krävande ansvar. De genomgår omfattande utbildning för att hantera olika scenarier med professionalism. Jag uppskattar deras engagemang för att hålla oss säkra under flygresor. Det är viktigt att erkänna deras hårda arbete och samarbete under säkerhetskontrollprocessen. Definitivt. Vi bör alla samarbeta och följa instruktionerna för att säkerställa en smidig och effektiv säkerhetskontroll. Det är nyckeln. Genom att vara förberedda, organiserade och respektfulla bidrar vi till en positiv reseupplevelse för alla. Jag kommer att ha det i åtanke för mina framtida resor. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Lektion 16. Utforska rymden. Hej Anna. Har du någonsin tänkt på avståndets tyranni när det gäller rymdutforskning? Hej John. Absolut. Att våga sig ut i rymden är ett jätteföretag, oöverträffat i mänsklig historia. Det är häpnadsväckande att tänka på universums storhet och de utmaningar vi står inför när vi utforskar det. Verkligen. När vi tittar upp på stjärnorna står vi på en ensam vindpinad punkt, fylld av nyfikenhet och förundran. Jag undrar ofta över den otroliga teknik och mod som krävs för att resa bortom vår planet. Rymdutforskning tänjer gränserna för mänsklig kunskap och testar våra gränser på extraordinära sätt. Jag är förvånad över resultaten från astronauter som har vågat sig in i det okända, som att gå på månen. Deras mod och beslutsamhet inspirerar oss att drömma stort och sträva efter det omöjliga. Jag har hört att rymduppdrag kräver noggrann planering och samordning. Det måste vara en ganska komplex process. Absolut. Varje aspekt, från rymdskeppsdesign till astronaututbildning, är noggrant orkestrerad för framgång.
Jag föreställer mig att den vetenskapliga forskning som bedrivs under dessa uppdrag öppnar nya kunskapsgränser. Rymduppdrag ger värdefull data och insikter om vårt universum, vilket främjar vår förståelse av kosmos. Det är otroligt hur rymdutforskning har lett till banbrytande upptäckter och tekniska framsteg. Ja, det har gett upphov till innovationer som gynnar inte bara rymdutforskning utan också olika industrier på jorden. Jag har också hört talas om utmaningarna med att leva i rymden under längre perioder. Det måste vara ganska krävande för astronauterna. Att leva i mikrogravitation innebär unika fysiologiska och psykologiska utmaningar som kräver anpassning och motståndskraft. Det är fascinerande att tänka på människans förmåga att anpassa sig och trivas i sådana extrema miljöer. Absolut. Det visar vår medfödda nyfikenhet och vår önskan att utforska det okända. Jag hoppas att framtida rymduppdrag kommer att fortsätta att utöka vår kunskap och bana väg för ytterligare utforskning. Möjligheterna är oändliga, och med varje ny upptäckt avslöjar vi fler frågor som driver vår strävan efter kunskap. Rymden är verkligen en gräns som lockar oss att ge oss ut på en resa av upptäckt, innovation och förundran. Det är ett bevis på mänsklig uppfinningsrikedom och vår medfödda önskan att utforska och förstå världen bortom vår egen. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Det är häpnadsväckande att fundera över universums mysterier. Lektion 17. Handla kläder. Hej Anna, jag har funderat på att uppdatera min garderob. Har du några tips för att handla kläder? Hej John, det är en bra idé. Att shoppa kläder kan vara en rolig och givande upplevelse. Jag hjälper gärna till. Tack. Jag letar efter nya skjortor och jeans. Finns det några specifika märken du föredrar? När det gäller kläder handlar det om personliga preferenser. Men några populära märken kända för sin kvalitet och stil är värda att överväga. Jag lägger till dem i listan. Det är alltid bra att ha några alternativ när du handlar. Absolut. Genom att utforska olika märken och stilar kan du hitta det som passar din smak och passar dig bra. Det är sant. Jag vill också se till att kläderna jag köper är hållbara och hållbara. Kvalitet är viktigt. Du kan kontrollera materialsammansättningen och läsa recensioner för att få en uppfattning om plaggets hållbarhet. Bra poäng. Jag ska hålla ett öga på dessa detaljer. Vad sägs om att prova nya trender eller hålla sig till klassiska stilar? Modetrender kommer och går, men klassiska stilar tenderar att förbli tidlösa. Det är en balans mellan personlig preferens och att vara fashionabel. Jag håller med. Det är trevligt att blanda in några trendiga bitar med klassiska häftklamrar för en modern och mångsidig garderob. Exakt. På så sätt kan du skapa olika utseende och anpassa dig till olika tillfällen utan ansträngning. På tal om tillfällen, finns det några specifika klädkoder jag bör tänka på när jag handlar? Klädkoder kan variera beroende på tillfälle, till exempel formell, business casual eller avslappnad.
Det är bra att ha några mångsidiga bitar för varje kategori. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är alltid bra att ha lämplig klädsel redo för olika evenemang eller sammankomster. Definitivt. Det är bättre att vara beredd och säker på dina klädval, oavsett tillfälle. Jag är också medveten om budgeten. Har du några tips för att hitta bra erbjudanden eller försäljning? Absolut. Håll utkik efter säsongsförsäljning, rabatter eller till och med överväg att shoppa under stora försäljningsevenemang som Black Friday eller Cyber Monday. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det gör att jag kan få kvalitetskläder till ett mer överkomligt pris. Ett annat tips är att registrera dig för nyhetsbrev eller följa varumärken på sociala medier för att hålla dig uppdaterad om specialkampanjer och exklusiva rabatter. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Det handlar om att maximera värdet samtidigt som man håller sig inom en rimlig budget. Exakt. Shopping kan vara roligt och kostnadseffektivt när du gör välgrundade val. Tack för dessa värdefulla insikter. Jag känner mig mer förberedd och upphetsad inför min kommande shoppingresa. Lektion 18. Utforska Japan. Hej Anna! Japan är också på min bucketlista. Jag skulle gärna besöka Tokyo och prova äkta sushi. Hej John! Japan är ett fascinerande land med en rik kultur och utsökt mat. Tokyo är definitivt en stad som måste besökas. Jag har hört så mycket bra om Tokyo. Det livliga stadslivet och blandningen av traditionella och moderna attraktioner verkar otroligt. Absolut. Tokyo erbjuder en unik upplevelse, från att utforska gamla tempel till att hänga sig åt futuristisk teknik. På tal om teknik är jag fascinerad av de avancerade innovationerna som kommer från Japan. Japan har gjort betydande bidrag till olika branscher, inklusive elektronik, fordon och robotik. Det är imponerande hur de kombinerar precision, kvalitet och innovation i sina produkter. Ja, uppmärksamhet på detaljer värderas högt i japansk kultur och återspeglas i deras hantverk. Jag skulle också gärna fördjupa mig i skönheten i japanska trädgårdar. Jag har sett bilder, och de ser hisnande ut. Japanska trädgårdar är fridfulla och noggrant utformade och erbjuder en lugn tillflyktsort från det livliga stadslivet. Det skulle vara ett utmärkt tillfälle att uppleva lugnet och uppskatta konsten med japansk landskapsarkitektur. Och låt oss inte glömma körsbärsblommorna. Under våren är Japans körsbärsblomningssäsong en syn att se. Jag har sett bilder av körsbärsblommorna i full blom, och det ser ut som en sagoscen. Det är en magisk tid på året när parker och gator pryds av vackra rosa nyanser. Jag kan tänka mig att promenera genom de körsbärsblommiga gatorna, ta in skönheten och fånga oförglömliga minnen. Japan är också känt för sina livliga och unika festivaler. Energin och den kulturella betydelsen är fängslande. Jag har hört talas om Matsuri-festivalerna och den livliga atmosfären de skapar. Det skulle vara fantastiskt att bevittna en från första hand. Matsuri-festivaler är ett firande av tradition, med färgglada parader,
föreställningar och utsökt gatumat. Räkna med mig för street food. Jag har hört att japansk mat är en matälskares paradis. Absolut. Från sushi och ramen till tempura och takoyaki. Det finns ett brett utbud av smaker att utforska. Jag kan inte vänta med att prova äkta sushi i dess födelseort. Jag har hört att det är en helt annan upplevelse än vad vi får någon annanstans. Faktum är att färskheten och uppmärksamheten på detaljer vid tillagning av sushi i Japan är oöverträffad. Japan verkar vara en perfekt blandning av gamla traditioner och moderna underverk. Det är en destination som erbjuder något för alla. Det är skönheten i Japan. Det blandar sömlöst sin rika historia och kulturarv med tekniska framsteg. Tja, låt oss göra en pakt för att besöka Japan tillsammans en dag och inleda detta otroliga äventyr. Absolut. Det skulle vara en dröm som går i uppfyllelse. Låt oss börja planera och göra det till verklighet. Jag är redan upphetsad över möjligheterna. Här är att utforska Japan och skapa oförglömliga minnen.